Jag ställer en fråga. Man undrar vad är innehållet i dessa. Jag kommer till det så småningom. Jag ska väl komma till ett svar också kanske. Ett förslag till svar i alla fall. Och så tänkte jag då att jag skulle inrikta mig på Bush Senior. Man skulle kunna välja väldigt många olika presidenter faktiskt. Men nu tog jag det eftersom den senaste boken om detta är ju just den här som handlar om pappa Bush Senior. Så jag tänkte att det är aktuellt för mig i alla fall. Och det är faktiskt lite intressant därför att vem var företrädare? Så du företrädare? Till honom? Ronald Reagan. Ja, precis. Reagan finns jättemånga som har skrivit om. Det har jag också gjort, men det finns en rad volymer som har skrivit om hur Reagan hanterade religion och sånt där. Och vem var Reagans företrädare? Carter, ja. Jimmy Carter. Och det finns också en del skrivet av honom. Han har skrivit mycket själv. Han blev ju berömd bland annat när det gäller de här frågorna. Religion och politik. För att han var den första som i en intervju i presidentvalskampanjen sa att I'm born again. Jag är pånyttfödd. Och då började folk fråga vad är detta för någonting? Och 1976 och 1976 så blev det året kallat sedan i Time Magazine för The Year of the Evangelicals. De evangelikalas år. Och det var nämligen för att han lyfte frågan om pånyttfödelse. Sen har alla presidenter från Carter sagt att de är pånyttfödda. Alla. Men om vi tar, så det finns skrivet om Carter, det finns om Reagan, mycket om Reagan. Sen kommer då pappa Bush. Sen var det så att han blev ju bara en omgång. Han blev inte omvald och det finns bara ett skäl till det. Varför han inte blev omvald. Och det var inte så att Clinton var någon hejdundrande motståndare politiskt sett alltså. Utan det berodde på att Ross Perot kom upp på scenen som en tredje alternativ. Och det var han som såg till att man splittrade USA då, så att säga, i tre läger istället. Och många kom då från Bush-hållet till Perot-hållet, vilket gjorde att han förlorade. Annars hade han vunnit, kan man ju säga, kan man nog räkna med ganska överlägset över Clinton. Men nu blev det så att Clinton tog över. Clinton är också born again, gammal sydstatsbaptist och sådär. Så det finns en lite inskrivet på honom, men inte så mycket heller. Så går man vidare då, så finns det om sonen Bush, finns det ju mängder med saker skrivna. Men jag kan tala om att detta är den första boken om pappa Bush och hans hållning till religionen. Finns ingen annan. Jag skrev ett kapitel i en bok, en amerikansk lärobok om honom. Jag fick det uppdraget. Jag höll ett föredrag där en gång. Och då, sen blev det, följde då ut så att de sa, kan du inte skriva en bok? Och så blev det en bok så småningom. Så det är rätt konstigt. Här står jag alltså som smålänning. Och fortfarande det är det som har skrivit om detta. Det är jättekonstigt alltså. Vi går vidare. Men jag tänkte jag skulle nu blir det mycket engelska här, men det blir ju så när man ska prata om Amerika. Jag ska ta något exempel på något annat. Jag skulle bara fråga, vem kan detta vara? Nu raddade jag upp en del. Det är en av de här jag raddade upp. Är det problem här med engelskan? Eller det kan, annars så läser jag så det står. I believe that in my present undertaking, whatever the outcome, it will be his doing also. God's doing. I pray for the understanding of what it is he would have me to do. If the task I seek should be given to me, I would pray only that I could perform it in a way that would serve God. Detta var alltså, om man skulle då få uppdraget i valkampanjen det här, så är det
så är det Guds vilja jag vill utföra. Vem kan detta vara? Ja, man kan undra. Han sa det här också. Vi har Guds löfte att om vi vänder oss till honom och frågar honom om hjälp, så ska vi få det. Med Guds hjälp, med hans hjälp, så kan vi fortfarande bli det här förebilden för världen. The Shining City upon a Hill, det är egentligen ett citat från Jesu bergspredikan. Det är samma president. Och det här är lite annorlunda, för jag har inte hört varken Löfven eller Reinfeldt prata på det här sättet. We need God's help to guide our nation through stormy seas. But we can't expect him to protect America in crisis if we just leave him over the shelf in our day-to-day living. Alltså det är världens främsta politiker som säger detta. Vi kan inte förvänta oss att någonting om vi lämnar Gud. Vem är detta? Vem är det? Vem tror ni det var den här rollen? Det var George Bush. Han var ju... Du menar sonen? Nej, det var det inte. Ja, det var han. Ja, det var Reagan. Reagan är ju fortfarande lite av en ikon i inte minst det republikanska partiet. Men man är viktig, men det är viktigt för många då att på något sätt ändå distansera sig för vissa delar här. Det är inte så enkelt att man tar det och köper det rakt av. Så jag sa John McCain, som var presidentkandidat 2008, vi är det här partiet som hör till Ronald Reagan, som Ronald Reagan hörde till. Inte Pat Robertson. Vem är Pat Robertson då? Vem är det man vill höra ihop med och vem är det man vill säga nej till? Vem är Pat Robertson? Ja, det är den stora tv-predikanten. Karismatisk prinsen. Och som har, kan man väl säga, uttryckt sig ganska... Lite politiskt klumpigt kan man väl säga, åtminstone på vissa fall. Han är ju advokat, framgångsrik, startar ett universitet och senatorsson och sådär. Så han står bakgrunden stor bred. Så säger John McCain, we are the party of Abraham Lincoln, not Bob Jones. Ja, Lincoln, det känner vi till kanske. Men vem är det Bob Jones? Vem vill man inte höra ihop med? Han startade väl ett universitet också. Ja, precis. De har väl haft, de var segregerade och de har inte haft färgade studenter. Nej, under lång, lång tid fram så var det så att man drev linjen att man inte hade svarta studenter. Och sen när man hade svarta studenter så fick de inte ha sällskap och sådär. Så man drev linjen hårt. Bob Jones startade, Bob Jones the second tog över och sen tog Bob Jones the third över och sådär. Så att det har gått, det har varit en liten familjetradition. Sen har det varit en liten, lite problematiskt ett tag nu faktiskt. Senaste kampanjen då 2012, jag går här lite, den här sladden är lite i vägen, jag tror jag drar ur den faktiskt. Hoppas att det håller ändå, slipper jag hoppa över. Då är det en historiker, Gary Scott Smith, som i sin presidentöversikt nu faktiskt har lagt in pappa Bush också och använt den här boken och artikeln. Finan hoppade de över Bush. Han fanns inte med i de här presidentförteckningarna, konstigt nog. Och då säger han så här 2012, att to have so many candidates in the current campaign say faith is a significant part of their lives and has a major impact on how they think about politics and policies, this is unique. Kan man säga att jag inte riktigt håller med om, men det är därför att det har varit väldigt viktigt i många andra kampanjer tidigare. Vi tar Bush till exempel och vi tar Carter innan dess. Men det är fantastiskt att man i förra kampanjen säger detta, att det är en oerhört stor del av kampanjen att man pratar om sin tro. Och vilken vikt tron har i de politiska ställningstagande man tar. Ja, det var en liten liksom introduktion där till den här scenen. För att den är fylld av religiös retorik. Det är fylld av hänvisningar till Gud, till dokument som hänvisar till Gud, till Bibeln, till de gamla puritanerna som kom dit, som jag kommer ta upp snart, men lite mer om. Men det här startade på
60-talet en debatt och ett helt nytt område. Vi talar om från forskningsfronten, så var det en sociolog som hette Robert Bella. Jag hörde honom för något år sedan. Nu är han död. Men han var en gigant inom det här. Han var den som startade debatten. Och han talade om det som kallades civil religion. Nu kommer vi till den här titeln igen då. Civil religion. Så han säger att det finns någonting här. Då förklarar han det på lite olika sätt. Men det var i en tidning, en välkänd amerikansk tidskrift. Som kom ut 1967. Det startade en debatt som nu är ett stort forskningsfält. Och då säger han att religiösa tankar har varit spelat en viktig roll i de amerikanska institutionerna. Och det finns fortfarande den här religiösa dimensionen i det amerikanska livet, i hela sättet att vara amerikan. Jag har bott 7 år ungefär i Amerika, och den naturliga frågan för en amerikan är ju inte fråga, det är ju faktiskt inte om jag går i kyrkan, utan den naturliga frågan, en mer naturlig fråga är var jag går i kyrkan. Så det är lite annat klimat, kan vi säga, på den fronten fortfarande. Det håller på att ändra sig, men fortfarande är det så. Det beror lite på var man är i USA, men det är sådär. Ja, och sen den andra då, det är civil religion interprets its historical experience in the light of transcendental reality. Alltså, när man tittar bakåt på sin historia så tolkar man det som att det finns en gud som har lett oss. Och det var ju precis det Reagan säger, alltså Gud har lett oss. Men Gud gör inte detta om vi inte vänder oss till honom. Om vi lämnar Gud som ett paraply och tar bara fram när det regnar, liksom när vi känner att vi behöver det där, då fungerar det inte, utan det är in our day-to-day living. Då har Gud lovat att leda oss. Och då kan vi till exempel ta ett annat exempel. När presidenterna svärs in så lägger de handen på en bibel. Ibland väljer de 2 biblar. Det händer allt som oftast. Bush valde det till exempel, och andra har gjort det. Och Reagan valde ett ord från andra krönikeboken. Det handlar om att vi folket ska vända sig tillbaka till Gud så att Gud kan hela nationen. Och det där hade han som motto, så kom tillbaka under de här 8 åren. Och det var det bland annat att det skulle helas för att man hade svikit sin bakgrund genom en rad politiska beslut, till exempel det var på 60-talet, det finns, och även högsta beslut i högsta domstol, till exempel att man skulle avstå från att läsa Bibeln som helig skrift, man fick inte be längre i statliga skolorna, eller abortbeslutet 1973, de andra var 62 och 63. Och man hade gått in och stöttat väst under världskrigen, man hade stoppat kommunisterna i Korea och sådär, men så hade man ju misslyckats i Vietnam. 60 000 soldater dog ungefär, men 10 år senare hade över 100 000 begått självmord. Så man förlorade faktiskt mer på hemmaplan i sårade själar och människor än man förlorade i striderna. Och det där såret som öppnade sig i den amerikanska nationens själ, det var det han sa. Nu måste vi vända åter och låta oss helas av Guds hand. Och den där säger ju då Bella att den där lever på något sätt. Och när man lyssnar på presidenterna så kan man höra det där ganska ofta. Man hänvisar till Lincoln, man hänvisar till Washington, man hänvisar till Jefferson och andra i Founding Fathers och sådär. Man hänvisar till a Chinese Head upon a Hill, som det här puritanska arvet som jag ska lägga ut lite mer snart. Det är en levande historia på ett annat sätt. Jag menar, återigen, Löfven skulle ju knappast hänvisa till Gustav II Adolf eller sådär. Eller Karl XII. Det är liksom en annan värld, ett annat sätt att tänka. Den historien lever tydligt och den presenteras ständigt i alltså offentliga president föreläsningar eller tal eller all typ av verksamhet. Det är levande historia på så sätt.
Och en annan gren i detta, det är alltså att man står på något sätt under en gud. Man har ett ansvar inför någon annan. The transcendental judgment, alltså Gud står där, man ska redovisa inför Gud. Och det finns en högre lag som gäller oavsett så att säga, hur man röstar i kongressen eller sådär. Och det där säger han då som sociolog, att det här lever ju här, och vad kallar vi det? Och de myntarna det här, eller plockade upp det här från Frankrike egentligen, Jean-Jacques Rousseau och sådär, och kallade det civil religion. Och så kom det moderna så kallade civil religion-debatten upp på scenen, och sen har den diskuterats allt eftersom. Nu finns det då olika typer. Den här som han hänvisar till, Robert Bella, det är den här franska typen, och det hämtade han då från Rousseau, och han skrev en skrift där han la ut en förklaring till detta, att en stat behöver något sammanhållande kitt liksom, och då bestod det bland annat den här mer distanserade guden, men han hade ändå skapat världen, och han hade ändå, det fanns en intelligens bakom det hela, om man skulle en dag redovisa inför honom, om man skulle få då antingen ta emot, bli accepterad, eller få liksom lite stryk på fingrarna om han hade betett sig på ett felaktigt sätt. Så, där, så den där fanns där. Det är den ryska, eller för så ett franska sättet att tänka. Det var den Bella plockade upp. En distanserad gud, men som ändå på något sätt något man skulle svara inför. Sen finns det andra typer av civil religion som vi inte ska prata om kanske här så mycket då, men det fanns den typen som fanns i Japan till exempel, där kejsaren representerade Gud och var Gud, och hade en annan typ av styrning genom en religionstyp som präglade japanerna. Och som man var beredd att dö för. Ni vet ju de här piloterna som gärna dog för sin sak. Det påminner lite om vad vi kan se inom en annan religion idag. Och sen finns det andra typer, jag ska inte nämna det, men det finns en hel debatt och vad det här är för någonting. Då är det så här att när man tittar på vad allt det här religiösa pratet, eller det här religiösa, den här religiösa dimensionen i det amerikanska politiska livet, eller i det amerikanska politiska samhället överlag, så kommer det, då finns det ju rötter till detta. Och jag tänker mig då tre rötter. Och det är det jag ser ganska tydligt. Det första är de här som kom över först. Det andra är det som fick prägel från upplysningssidans tänkande. Det här mer deistiska, det här som Rousseau pratade om, den här mer distanserade guden. Det första fallet så är det en agerande gud. Och så den tredje roten, det är den här, det är när man blandar de två första egentligen och sen tolkar och tittar bakåt hur Gud har agerat. Någon typ av holy history. Vi tar den första, och det är de här The Planting Fathers. Det var de som var förföljda, som upplevde en typ av väckelse men kände att de inte hörde hemma i det, eller upplevde som inte hörande hemma i det anglikanska statskyrkosystemet, utan sökte sig kanske först till Nederländerna och sedan över Atlanten för att skapa ett nytt samhälle, ett samhälle som skulle bygga på Guds ord och så vidare. Och där har vi då en del av de här tecknen som det kännetecknas av, tänker jag. Det är för det första att de var starkt bibliskt orienterade i sitt sätt att förstå verkligheten och det som hände. Och då, till exempel när de då for över stora Atlanten, hur tänkte de då? Ja, då tänkte de, ja detta är ju, ja, vi kom ju här från fångenskapen, slaveriet, förföljelsen. Då tänkte man sig Atlanten som det stora röda havet. Från slaveriet i Egypten till det nya Israel som flyter av mjölk och honung. Eller man kunde också tänka sig i termer som Babylon och tillbaks till Israel. Och det var ju därför när man byggde det här scripture-based, alltså skriftbaserade samhället och bibelbaserade samhället, så planterade man ju, eller så grundade man ju, kan vi titta på östkusten där, så ser vi alla de här bibliska städerna, de återfinns där.
Man tänkte sig, nu har Gud gett oss en ny chans. Och så skapade man ett nytt Betsaida, ett nytt Jerusalem, ett nytt Philadelphia, ett nytt... Alltså alla de här städerna finns där. Och Prophet Town och lite annat. Så väldigt tydligt markerat att detta är en ny chans. Gud har gett oss en ny möjlighet att skapa ett nytt samhälle. Och det ska bygga på The Covenant, det ska bygga på förbundet. Och då såg man så här nu att det är inte bara så att man är förföljd, utan man är en utvald skara som har fått en ny chans. Nytt utvalt land, ett nytt utvalt folk. Och det här i förbundstänkandet så tänkte man så här som Abraham. Ja, när jag följde Gud så blev jag välsignad. Alltså så fanns det en optimist där. Det kan gå bra. Och det där lever ju kvar i den mentaliteten fortfarande på sätt och vis. Där. Det kan gå bra och jag har ett uppdrag här. På den här nya platsen. Men det bygger också på att man måste ha detta fullt medvetande hela tiden. Och därför var det ständigt ett behov och en betoning på revivalism, alltså väckelse. Och när det var tillräckligt många väckelser runt omkring så kallar man det awakening. Och då har det liksom, då får man med och formera mentaliteten på ett helt annat sätt. Och det gjordes då på första sådana här stora Great Awakening var ju på 1700-talet, 1720 och framåt. Så det formade ju väldigt mycket av det tidiga amerikanska sättet att tänka. Och detta var då insatt i det här schemat också att tusenårsriket är det, brukar man ju tala om millennialism, men det är detta tanken att Kristus kommer tillbaks. Därför är det viktigt att leva vaken. Och det är insatt i den här kampen, dualismen, kampen mellan gott och ont, och du måste vara vaken. Och det handlar inte bara om en grupp människor, utan det handlar om varje enskild individ, individualism. Men då kommer man ju till ett problem här. Hur ska jag kunna veta om den här personen är omvänd eller inte? För jag kan ju inte gå in och se in i människans hjärta eller människans sätt att tänka. Det kan jag inte göra. Det kan jag omöjligtvis göra. Hur ska vi då veta att om de är på rätt sida? Ja, då får vi väl se hur de agerar. För det, på något sätt så borde ju tanken och handlingen hänga ihop. Och den ska ju bära goda frukterna. Så ja, ni vet. På frukten ska man känna trädet. Och därför blir det här betoningen på moral så viktig. Alltså hur lever man? Och den här, ni hör då, när ni tänker nu på den moderna presidentkandidaterna och kampanjerna, så är betoningen på moralen helt annan, fortfarande, än den är i Sverige eller i Frankrike. Om den franska presidenten är otrogen så är det liksom inget problem. Utan, ja, problemet var ju nu då i förra fallet, det var ju när de irriterade sig på att han använde den här mot cyklisten, alltså att de använde statliga medel för att ta sig till älskarinnan. Alltså problemet var inte älskarinnan, utan att man använde en statlig chaufför för att ta sig till, ja ni förstår. Det är en annan typ av resonemang när det gäller den typen av moral. Men däremot när Clinton, när det uppenbaras då att Clinton har varit otrogen, så stannade hela det amerikanska etablissemanget plötsligt. Och han skulle ställas inför riksrätt. Och det diskuteras, allt stoppade alltså, hela politiska landskapet stoppade, frös. Sen kom han ut då ner för en trappa, en stor trappa vid en kyrka med en jättestor bibel i handen. Ja, jag vet inte, jag får plocka här. Det var i den här dimensionen eller sådär. Och sen höll han Hillary i andra och sen sa han, i princip och sammanfattat, jag har syndat, jag har gjort det som är orätt och nu ber jag här om förlåtelse för det jag har gjort. Alltså offentlig bekännelse. Presidenten, offentlig bekännelse. Det var ju, då fick ju amerikanerna ta ställning till detta och många sa, ja, vi förlåter dig. Men ganska många sa, vi förlåter dig, för det är vår sak som kristna att förlåta om den är ärlig, en ärlig bekännelse. Men du har förverkat ditt förtroende. Jag vill inte ha dig som president längre. Så var det många som sa. Så var det andra som sa, du ska ha en andra chans. Nu var det kanske inte andra, utan det kanske var fjärde, femte, sjätte. Det vet jag inte. Jag lägger inte med så mycket i. Men det intressanta är att det
det är den moraliska frågan som får en väldigt stark betydelse i kampanjerna. Vi har också andra presidentkandidater som har erkänt att de har begått äktenskapsbrott, och då har de fått stiga av helt enkelt. Jag vill inte ha det. Då tycker man ju från svenskt perspektiv att det här är för mycket moral. Det blir moralism, negativ moralism, eller för mycket religion och sådär. Men när man frågar amerikanerna, till exempel under sonen Bush tid, då upplevde vi i svensk media att här är enormt mycket prat om religion och sådär. Då gjorde man ju undersökningar i USA. Det visade sig då när man frågade om vill du ha mindre, lika eller mer religion hos presidenten, så blev en majoritet svarade mer. Och hade vi lyssnat till svenska journalister så hade man väl kanske tänkt sig att det hade varit 2% som hade velat ha mer och 98% som hade velat ha mindre. Det är liksom en annan bild som ges här, därför man har svårt för att tolka det här religiösa språkbruket. Sen ska man ju då vara det här example for the world, alltså man ska på något sätt företräda det goda, Gud, förknippa då till exempel med alla människors lika värde, som resulterar då i någon typ av demokrati, och därför vill man sprida demokratin, och därför kan man mycket väl religiöst motivera spridandet av demokratin i Irak eller Afghanistan eller sådär. Och det är ju också väldigt svårt för många svenskar att se den kopplingen som de gör naturligt. Men den här upplysningstiden kom ju in då med en ny typ. Och det här som vi sa, det här deismen. Den gamla, den här puritanska, var ju en gud som agerar väldigt tydligt. Som hör bön, som går in och hjälper, medverkar i det amerikanska politiska livet eller det amerikanska presidentens liv och sådär. Det här är ett litet annat sätt att tänka. Och det är en mer distanserad gud som visserligen är skapare, men som sedan sa, nu får ni ta ansvar för själva. Nu håller jag mig undan här. Men det fanns ju förstås inbakat i skapelsen någon typ av moralisk ordning. Och det fanns ett sätt att tänka, precis som Rousseau hade då, att man har ett ansvar inför Gud. En dag ska jag trots allt redovisa inför denna Gud. Men betoningen var inte så mycket som i väckelserörelsen hade varit väldigt stark betoning på känslan, överlåtelsen, hjärtan. Här flyttade man upp det och la det här upp istället. Att det var liksom med det mänskliga förnuftet man skulle avgöra vad som var rätt och riktigt och vad man... hur man skulle agera och inte agera och sådär. Och därmed så tyckte ju en del kanske att det där med undren, det var inte mycket, det kanske, det var nog en religiös pålaga, ett lager som man lagt på för att göra den här Jesus lite mer fantastisk, men det kanske inte vi behöver tro på. Alltså det var mer det sättet att resonera. Nu var jag som en liten i parentes där, så var jag i Etiopien för några veckor sedan och där, deras sätt att hantera och fundera kring under var ju helt annorlunda än vad man ofta hör annars i västerländsk rationalitet. För där sa de ju att tror inte på detta, det här ser vi ju varje dag. Men det är en annan sak. Det här är de lite svårt för, och det har ju många svårt för idag också. Men det moraliska i kristendomen, det kunde man stryka under. Thomas Jefferson till exempel, publicerade två nya testamenten. Alltså han klippte, saxade i Nya testamentet och gav ut det som då blev hans version av Nya testamentet, som var en betoning på Jesu moraliska undervisning. Det var den betoningen. Inte korsdöden eller undern, utan hans moraliska undervisning. Och så blev det då lite mer generaliserande dogma. Det blev liksom Gud finns där, och det är viktigt att lyssna på vad Gud vill i när vi ska bygga den här nationen kanske. Men korsdöd för dina synders skull, det var inte lika intressant. Det där sättet att tänka, det slog då igenom för att i de här dokumenten, ni vet när USA bildades, så var det ju när upplysningstiden, stänkare, var
på sin höjdpunkt i en del av det historiska loppet. Sen har den ju vuxit sig stark också. Men det fanns en starkt genomslag av detta just under den perioden när Amerika och USA grundades. Då. Så att det är inte så konstigt då att när vi tittar på The Declaration of Independence, alltså frihetsförklaringen, så finns det hänvisningar till Gud. Det är väl självklart i den här nationen. Men de är utformade på ett sådant sätt så att det liksom bejakar både, man kan, det här är inget som säger emot liksom det puritanska arvet, men det lyser igenom det här upplysningssättet att tänka, nämligen då the laws of nature, nature's God. Det är Gud som har lagt ner i skapelsen, naturlig ordning till exempel. Och skapelsen, och som gav då de här rättigheterna som man inte får röra. För det tredje då, den här domaren, Supreme Judge. Och sedan då the protection of divine providence. Alltså att han finns där och följer, men han lägger sig inte så mycket i detaljer. Så, där, men han finns där. Så att man ser här att det är ett tydligt dokument från tidsdokument. Men allt kunde ju bejakas av puritanerna också, fast de menade ju mycket mer. Det är intressant, en liten intressant notis är att en källa som jag kontrollerade var att 52 av 56 av de här undertecknarna tillhörde, var frimurare. Och det hör ju också hemma i det sättet att tänka att man bygger karaktär, och här bygger man alltså superindividens, nationens karaktär genom att hänvisa till Guds ordning och moralisk ordning och att man kan växa till i karaktärsdrag och bli en bättre människa. Sådär. Konstitutionen, då säger man, det är rätt intressant det där, därför att konstitutionen kom ju till i samma tid förstås, och då brukar man ju säga i den moderna debatten, och särskilt de här som är lite mer sekulärt orienterade, sekulära humanisterna, så de säger så att det här är ett sekulärt land, vi har alltid separerat mellan religion och politik, kom inte här och snacka om religion. De är lite udda i det amerikanska sammanhanget, men de har en del starka röster. Och de säger, titta på konstitutionen, vi är ett sekulärt land. Då finns det några viktiga detaljer att notera här. För det första så finns det faktiskt några referenser till Bibeln. Och det första är då att USA, ja, när de slog ihop det här, när olika delstaterna, de 13 första staterna på insidan till att skapa United States, då fanns det statskyrkor i en rad av de här. Och det var inte av, de var av olika slag, de tillhörde olika traditioner. Så då ville man liksom inte, när man skulle fastställa då den på federala nationen eller nivån, då ville man liksom inte börja krångla med de här som hade olika, alltså religioner var det ju inte, man kallar ju religioner, kallar man det, men det var ju kristna allihopa. Men de kunde vara anglikaner eller de kunde vara kongregationalister. Det fanns lite olika typer av statskyrkor, men de var kristet orienterade allihopa. Då sa man så här, no religious test. Vi ska inte kräva, till exempel då i det här fallet var ju tänkt, man ska inte kräva att någon ska vara anglikan för att bli president eller minister. Alltså det var inte så att det handlade om tro eller icke-tro i princip, utan det handlade om att man skulle inte kräva att det skulle vara en typ av kristen tro som skulle vara kvalificerande för vissa office då i den här nya federationen. Sedan då ville man också ta hänsyn till dem som hade läst att man inte skulle begå några eder. Om det står på i Nya Testamentet på stället. Nej, inga eder ska ni ge. Nej, och då säger man, ja men det är okej då om ni affirm, alltså om ni bara bekräftar detta. Det var ju kväkarna till exempel i den här traditionen, de vill inte, inga eder. Så då sa man, det är klart att kväkarna, ni är kristna bröder och systrar, de ska ju få vara med. Alltså så, vi lägger till affirmation också. För det tredje, Sunday acceptance, alltså det är ju det här när amerikanska presidenterna har ju veto rätt. Och då har de ett antal lagar på sig, 10 är det väl. Då säger man Sundays accepted. Ja, det är Sunday, det är ju, söndagen är ju vildag. Då ska han inte behöva innefatta det. För det är ju just en vildag. Då ska han gå till kyrkan och göra annat. Så att då får han ledigt. Får han en dag extra eller några dagar extra här då.
och fundera på om man ska lägga in sitt veto eller inte. Och så sedan slutade det in the year of our Lord. Så att det finns några referenser faktiskt. Och då är frågan, återigen, varför skrev man så här? Ja, samma sak som i det första skedet här. Man hade alltså statskyrkor på de inom delstaterna. Därför var federationen inte kopplad till någon specifik kristen orientering eller samfund eller så. Det är enda skälet. Det var inte, berodde inte på att den var otroende eller så, icke-troende eller så där. Utan man brukar räkna med att det var ungefär drygt 50 som skrev på det här. Och nästan alla, jag tror det var tre eller sådana här, som inte var teister. Det var några, bland annat då Jefferson, en av de mest uttalade teisterna, som vi minns. Men det är en gigantisk majoritet av de som skrev under det här dokumentet var alltså teister. Tänkte sig en mycket, mycket aktiv gud. Och de som skrev under det här åkte sedan hem och skrev under sina delstatskonstitutioner. Och där kunde samma person alltså skriva under att det var helt okej med statskyrka i min delstat. Men inte på federal nivå. Så det här är ju jätteviktigt att känna till om man vill förstå debatten. Men den här missbrukas väldigt ofta nu, den här konstitutionen, när sekulära nyhumanister säger att det här hänger samman med att det fanns så väldigt många icke-troende då och därför har det alltid varit separerat. Det är inte så att kyrka och stat har varit separerade på federal nivå sedan detta beslutet. Men religion och politik har aldrig varit separerade. Man måste skilja på det. Kyrka och stat har varit separerade här, men inte på delstatsnivå. Men, och religion och politik har aldrig varit skilda åt, varken på federal eller delstatlig nivå, någonsin. Jag har nästan inte kommit till Bush här nu, men jag tänkte jag skulle ge en lite bredare bakgrund först för att få in det här. Va? Sen kan vi kan dra igenom det där ganska, ganska snabbt då. Men en annan sak som kan vara intressant att notera, för man talar ofta när man talar om USA, vet, inte bara om presidenten, man talar ganska mycket om kongressen. Då det är som här ungefär, ja det är det ju inte. Men det finns i alla fall, vi kan på något sätt känna igen det där. Regering och riksdag eller sådär. Men högsta domstolen talar man ju också väldigt ofta om. Så i USA är det ju tredelat beslutsfattande. Va? Det är ju högsta domstolen, kongressen och presidenten. Då skrev man in när man skulle tolka hur man skulle leda det här landet. Och fjärde presidenten James Madison, en av the founding fathers, då, han skrev att det måste finnas något som kallas checks and balances. Det vill säga att de här måste kunna kontrollera varandra. Och en av de här skälen, ett utflöde av detta är alltså den här vetorätten som presidenten kan ha gentemot beslut i kongressen och sådär. Men sen finns det också högsta domstolen också. Så det är en tredelad maktfördelning som gör att man alltså på bästa sätt menade James Madison ska undvika korruption. Och varför var detta ett problem, skriver James Madison? Jo, det beror på att människan var fallen. Så att det var teologiskt motiverat. Styrelseskicket i USA är teologiskt motiverat. Det är heller inte så många som noterat det. Den tredje delen i det här som skapar den amerikanska självförståelsen och det som bildar civil religion, då, eller vad vi nu ska kalla det, det är det här självförståelsen. Man tittar bakåt och som jag sa, man hade gått in och i första andra världskriget hade man varit räddare i nöden. Det fanns andra krig också man var ute och agerade i. Men man såg sig då på något sätt som beskyddare, som hjälpare, som befrämjare för det som var det goda ute i landet. Och därmed så kunde man till exempel under Bushs period åka ner och avsätta general Noriega i Panama därför att han levererade alldeles för mycket droger till USA. Och då såg man det som en moral crusade, ett moraliskt korståg. Alltså man gav sig in i en annan stat, avsatte. Även om man var diktator så gick man ju ändå in och avsatte honom. Och så gjorde man det av moraliska skäl då. Som bottnade i någon typ av teologi. Så det är ett litet annat sätt att tänka.
om vi då tittar på den här presidenten som då bortglömd i princip, tänkte jag. Eller jag har ju sett det, det var därför jag har hållit på att skriva detta, för att det var bortglömt. Så har vi alltså en person som är uppvuxen i ett sammanhang. Jag skriver frågan här, vad behöver man veta för att förstå vem den här personen är? Han föddes 24, han är ju ganska gammal nu. Han lever ju fortfarande. Det fanns det motton i den här familjen. Det var bland annat att man skulle, när det är beröm så ska man ge det åt andra. Man ska inte prata om sig själv. Man ska vara lojal och man ska alltid vara rättvis. Ett annat motto. Och om det är någon som ska säga något gott om dig själv, så är det inte du själv, utan då ska du överlåta det till andra. Det fanns sådana nyckelord som faktiskt, när man läser om honom, alltså man förstår då att det finns någonting som har klingat där i öronen bakom honom. Han var episkopal, alltså anglikan, som i Amerika då kallas episkopal. Och han hade då ett arv, och bland annat så fanns det ett på mammans sida då, en Lucretia Walker. Hon kallas då den största kristna som någonsin har levt. Hon tog aldrig ett steg utan sin bibel. Det där hade han direkt i bakgrunden då. Mamman, det var Dorothy, och hon sa då att hon var den som stod för mycket. Det vet ni, det har varit så i många, många familjer, att det är den fromma modern som har burit fram många, många söner. Och hon var då i episkopalen också anglikan, men hon hade påverkats av evangelikala drag inom den anglikanska kyrkan. Och det står att hon älskade sin bibel, och så läste hon Francis Schaeffer och John Stott, som är mer traditionellt kristna och betonat troheten mot bibeln och sådär. Både han och en syster som har skrivit om hemmet skriver att den här kristna undervisningen var en del av vårt hem. Varje morgon när vi samlades kring frukostbordet så läste mamman eller pappan ett litet stycke från bibeln, eller en bibelkommentar. Så det fanns från barndomen hela tiden, varje dag som man sa. Och man gick alltså regelbundet till kyrkan. Sedan finns det då viktiga erfarenheter i hans liv. Han höll på att dö en gång av en sjukdom. Han var Amerikas faktiskt yngste pilot i flottan, blev han. Och då var han ute som pilot under andra världskriget. Han blev ju bland annat nedskjuten vid två tillfällen. Och vid ett tillfälle så landade han då med de andra två planet dog. Han klarade sig och ett hangarfartyg hade uppfattat de här signalerna och skickade en ubåt och plockade upp honom. Och det gjorde de precis innan japanerna hade fått honom. Har tagit honom, för de hade skickat ut patrullbåtar. Sen visade det sig att just på den ön, när de allierade så småningom vann, så var kommandanten, alltså den högsta befälhavaren, japanska befälhavaren på den ön, hade som vana att äta krigsfångarnas levrar. Så han var väldigt nära döden. Han plockades upp av ubåten, och man kom sedan till hangarfartyget, sen kom de så småningom till Honolulu, och han skrev ju om detta. Han skrev när han hade förlorat andra att det är viktigt det här med bönen, att bönens kraft, och att leva i en situation där man kan dö vilken sekund som helst egentligen, keeps you a good Christian, alltså det håller hoppet levande. Och så sedan då, som jag sa, så när han åkte den här ubåten tillbaka så tittade han tillbaka, så såg han det som Guds terapi i den här perioden när han reflekterade över det som har hänt och att han hade överlevt. Och många frågor, som han skrev, varför dog mina vänner?
Men han sa att min huvudfråga är, vad var det som gjorde att jag överlevde? Har Gud någonting som han vill använda mig för? Det var hans huvudfråga. Han kom till Yale, jag läste där som flera andra, i hans familj, flera släktled, han läste ekonomi. Han flyttade till Texas och där föddes, om han födde innan, men där levde de och där fick dottern Pauline leukemi och dog. Man gjorde allt för att försöka rädda henne, men hon dog. Men när han tittar på detta så säger han att den här bönen har aldrig varit viktigare för mig någon gång tidigare än just den här perioden. För varje dag till jobbet stannade han och bad i sin kyrka. Så småningom dök vaktmästaren upp och bad jämte honom. Men de växlade, så det står att de växlade aldrig ett ord. Han kom in, bad, vaktmästaren kom också efter ett tag, bad, aldrig ett ord, gick han ut och åkte iväg. Men dottern dog, men det här satte ju en prägel på honom. Jag skrev här, de har sen satt upp fonder för forskning. Jag tar inte upp så mycket av hans politiska karriär, men han har gjort ganska mycket. Han var ju bland annat, inte ambassadör, för det hade man inte i Kina, men han var högsta diplomat i Kina. Han var ju FN-ambassadör, så han hade en ganska bred bakgrund. Och när man tittar på, nu behöver jag inte läsa det där, jag har verkligen tid med, eller lust eller ork, eller så. Men när jag tittar på detta är alltså ett citat från hans dagbok i Kina som publicerades för bara något år sedan. Då ser man där att han gick till kyrkan i princip alla söndagar. Det står det då att ibland var de bara 10-12. Det var någon afrikan och han nämnde de här några ibland. Det var väldigt få. Och det kan vi säga, när vi tittar bakåt så kan man åtminstone säga att han gick ju inte dit bara för att han skulle glänsa eller visa sig att han gick till kyrkan. Utan det var ju ett sätt som jag kan inte tolka det på annat sätt än att han verkligen ville gå dit. Han hade ingen politiskt att vinna med det egentligen. Och han gick till den här ruffiga kyrkan och predikade på kinesiska. Han förstod ju inte detta, men ibland sjöng de psalmer som de kunde sjunga med i. Och ibland följde de sina texterna på engelska och sådär. Så det var liksom av en vilja, inte av något yttre tvång, skulle jag vilja påstå. Han var ju, ledde ju CIA och han blev vicepresident och sen tog han över som president. Och nu kunde jag bara visa ett antal texter. Vi hinner inte gå igenom de här. Men vad jag ville säga det är att när han betonar sin vänskap med Billy Graham här till exempel. Och Billy Graham blev ju då ett redskap i sonens omvändelse så småningom. Sonen hänvisar ju till Billy Graham som den som ställde de frågorna som gjorde att han tänkte om. Sen fanns det andra också. Men Billy Graham har alltid varit en god vän till familjen. Han talade vid Liberty University College, hette det då, men University blev det sen, som skapades av Jerry Falwell. Jag har lyssnat till Jerry Falwell, det var ju spännande. Tyvärr var det en väldigt tragisk kväll jag kom dit, för det var den kvällen de hade skjutit ihjäl ett antal studenter i Virginia Tech, så det var en minnesgudstjänst som Falwell ledde. Men så man glömmer inte det där. Men i alla fall, jag ska säga en sak. Jag tar upp en sak här bland annat till. För jag kan alltså i boken och visa i boken, för vi måste ju strax sluta. Jag visar alltså hur han talar om Gud. Hur han talar om Jesus Kristus som världens frälsare. Hur han talar om bönen som oerhört viktig del av hans liv. Och som han menade borde vara en viktig del av nationens liv. Och så vidare. Det återkommer, han har de här temerna som visar att det handlar oerhört mycket om en aktiv Gud som hör bön, som leder om vi låter oss ledas. Men det är lite intressant dokument som jag stötte på. Jag hade sett det på nätet, men ingen hade skrivit om det. Jag var där i det här George Bush Library som ligger i College Station i Texas, och då hittade jag dokumentationen. Och det var så här att under valkampanjen så var han på O'Hare i Chicago flygplatsen, och det var det en journalist från The American Atheist Press, alltså det var en representerade ateisterna. Och han frågade Bush då när han var på väg upp där.
What will you do to win the votes of the Americans who are atheists? Vad tänker du göra för att vinna ateisternas röster? Vad svarar han på detta? Jag är ganska weak, jag vet inte. Jag bryr mig inte så mycket om ateisterna, säger han. För tro på Gud är viktigt för mig. Då säger den här journalisten: men du erkänner väl alltså medborgarskapet, likväl ett medborgarskap för och patriot, alltså att de är patrioter, de här amerikanerna som ateister. Då svarar han: nej, jag tycker inte att ateisterna borde räknas som medborgare. Inte heller tycker jag att de är några patrioter, för vi är en nation under Gud. Och detta sa han ju, det kom ju ganska naturligt, tror jag. Han tänkte ju inte efter riktigt. Detta blev då en debatt. Och de skickade då ut, det blev en stor sak för den här artistiska organisationen. Och de skickade ju mängder med papper till Vita huset och skulle be honom be om ursäkt. Och det var en korrespondens som sträckte sig över 1,5 år ungefär. Men han bad aldrig om ursäkt. Han bad aldrig om ursäkt. Däremot så hade han ett antal underhuggare som svarade och sa att det är klart att han erkänner er som medborgare och sådär. Men han bad aldrig, han svarade aldrig personligen, han bad aldrig om ursäkt. Vilket är en liten sån här intressant notis, kan jag tycka då. Och han ni vet, han bad ju då, nu bläddrar jag lite hastigt här, men han bad ju till exempel Billy Graham då vid installationen både att be inledningsvis och att välsigna folket och presidenten under installationshögtiden. Och han använde som sagt två biblar, inte en bibel, två biblar. Och en var mer öppen, det var George Washingtons bibel, alltså den här kopplingen bakåt. Men den andra höll han och öppnade på Matteus 5, alltså det är ju introduktionen till Jesu bergspredikan. Och här skulle jag alltså kunna visa massor med tal av en president som har fullt med religiösa referenser, men har betecknats som en av de minst religiösa presidenterna i modern tid. Det är ganska häpnadsväckande, och det menar jag då, och att jag kan belägga att så är det ju definitivt inte. Men jag tror att det handlar om att han hamnade emellan Carter då, så att säga. Den här frågan restes. Reagan, som, där det verkligen togs upp till debatt. Sen kom han, det blev liksom lite mer tyst under den här perioden. För han var ändå den här gamla diplomaten. Och han var ju inte någon karismatiker, kan man ju inte säga. Utan han var den lugna diplomatiska typen av president. Och sedan då kom det mer karismatiska Clinton igen. Så han blev lite bortglömd där. Och då flödade det också över på förståelsen av hans sätt att tänka. Men jag menar att jag kan visa att här är gods sprängfullt av retorik. Så när jag nu bläddrar jättesnabbt framåt här. Jag ber om ursäkt för dem som filmar. För här kommer de här exemplen som jag skulle kunna visa. Men min fråga då, och det gäller både inrikespolitik och utrikespolitik. Men min fråga i början var ju den här, om man skulle tänka sig att det här handlar om den här civil religion. Om Bella har rätt, handlar detta om civil religion? Och då säger jag så här: nej, gör det inte. Han är lite fel ute. För det här är mycket, mycket mer om vad jag kallar public theology. Därför att civil religion är den där guden långt borta. Här handlar det om en teologi. Alltså det puritanska arvet har ett helt annat genomslag än det andra, finns med där i retoriken, men det är genomsyrat av mer puritansk anda. Och det är publikt därför att det sägs offentligt. Och det är alltså teologi av de skälen som jag har anfört. Och därför så mitt svar på frågan om detta är civil religion eller public theology, så är det solklart public theology. Och det är min lilla tes som jag driver i den där boken, och den kan man egentligen driva hos en del andra presidenter också.
Men här är det så genomtydligt och ingen annan har skrivit om det. Och så blev det mitt uppdrag och här står jag och säger detta nu. Och om ni inte tror på mig så får ni väl gå och läsa själva i dessa mängder av offentliga presidenthandlingar. Så tror jag faktiskt att ni kommer vara överens med mig att här är teologiskt sprängfullt gods. Tack!